Traktorn är isärplockad, alla delarna har kommit och det skulle egentligen vara dags att sätta ihop den igen. Men nu har de upptäckt nya problem. Ni vet vad jag brukar säga, det blir aldrig som man har tänkt sig. Och nu står traktorns framtid på spel. Nu skulle det alltså bara vara att plocka ihop den här traktorn igen. Men det stora problemet de upptäckt det är att vevaxeln glappar. Den kan man ju se här också att den har glappat så det har gått emot. Och det är ju inte heller ett gott tecken. Frågan är också hur många lager som behöver bytas när man väl plockar ner motorn. Och sannolikt är det så att eftersom vevaxeln glappar, konstigt nog, det har inte hörts, det har inte varit några knackningar eller något sånt, men det är tydligt att den glappar, den ska ju sitta helt fixerad, inte glappa i någon led. Så har den rört på sig så är det den som har ätit upp packningen. Så skulle vi bara sätta i den nya packboxen igen så är det sannolikt att vevaxeln kommer att käka upp den nya packningen också ganska snart. Och då är man tillbaka till ursprungsproblemet igen, att det rinner olja rakt igenom. Så det är ju egentligen inget alternativ. Alternativet är att byta vevlagren. Men då kommer vi helt plötsligt in på ett ännu större problem. Det här var inget litet projekt att dela traktorn och fixa det. Men att plocka isär motorn, får man plocka bort motorn, bort med lastafästena, bort med motorn, lägga den på en bock och sen plocka ner fronten på den så att man kommer åt att ta ut vevaxeln och byta de här lagren. Eventuellt är det vevlagren behöver bytas också. Det här projektet växer ju hela tiden som ni ser. Så slutsatsen är att jag har inte bestämt mig än hur vi ska gå vidare. De ska titta på det här och se ungefär vad det skulle hamna på. Ett förslag som har kommit upp det är att man kanske skulle byta motor. Köpa en begagnad motor från skroten och sätta i dem. Jag har ju renoverat spridarna också. Och sätta i de nya spridarna, byta kopplingen och sätta ihop det igen. Det är som sagt, alternativet är att den här traktorn går till skrot för en nedplockning. Men det är mycket pengar som bara försvinner till ingenting i det läget. Så jag får avvakta och se vad det kommer att hamna på i slutändan. Alla delarna finns ju i övrigt och det är ju ett görbart projekt. Men frågan är om man ska göra det på verkstad eller ta hem traktorn och se det här som ett renoveringsprojekt. Alternativt att sälja hela traktorn som ett renoveringsprojekt. Motorn är en D42. Alternativet då att sätta i en ny motor det är ju att man ska hitta en D42-motor på skroten och att den inte har samma problem. Och för att få isär motorn då är det alltså lastafästena, fronten, kylaren och sen att man lyfter ur själva motorn ur framdelen. Frågan är ju hur komplicerat det är med de här, hur den sitter med hjulinfästning och så vidare. Jag har inte koll på det, men de kommer att titta på hur det kommer att bli i så fall. Den stora frågan är alltså, hur går man vidare med det här? Går man vidare med det här? Och hade jag kunnat märka det här när jag köpte den? Jag visste att den läckte olja, men i vilken utsträckning det här problemet hade gått att upptäcka i tid? Det är frågan om. Jag tittar ju på rätt mycket sådana här traktorrenoveringsfilmer och då brukar det alltid vara hanterbara problem. Men det här, nu behöver jag fundera. Frågan är ju som alltid med sådana här projekt, särskilt när man har stoppat in mycket pengar i dem. När säger man stopp? Jag har ju haft glädje av den här traktorn och jag var glad när jag fick hem den. Men frågan är som sagt, när säger man stopp? Vill du se hur traktorn såg ut när den kom till gården så kan du se den videon här.
det var ju en positiv tid på i alla fall, och man tog sig an de här traktorrenoveringsprojektet för att jag tycker det är kul med traktorer och det är kul att skruva med traktorer. Annars hade jag inte hållit på med det. Men som sagt, när säger man stopp? Tack så mycket för att du tittade. Vi ses snart igen.